2018 avskedade den tidigare presidenten Donald Trump sin justitieminister Jeff Sessions direkt efter mellanårsvalet. Det var också under den tid då specialåklagare Robert Muller undersökte en eventuell rysk inblandning i presidentvalet 2016. På grund av avskedandet anklagades Trump för att ha stört själva utredningen eller för att ha hindrat rättvisan. Mullers rapport uppger inte om Trump hindrade rättvisan eller inte. Och det fick folk att undra. Men enligt ett PM från justitiedepartementets juridiska rådgivare som nyligen offentliggjordes har Trump inte hindrat rättvisan överhuvudtaget. I den står det att “Vi har inte identifierat några åtgärder som utgör tydliga överträdelser av lagarna om hindrande av rättvisan”. PMet, daterat den 24 mars 2019, blev offentligt efter att en federal appellationsdomstol beordrade att det skulle offentliggöras i förra veckan som svar på en stämningsansökan från en övervakningsgrupp. Där står det att varken Mueller eller hans juridiska rådgivare har hittat något tidigare fall av obstruktion som liknar det här fallet. Så mullers teori om obstruktion var alltså ny. Och enligt hans egen analys skulle det vara ovanligt. För inte ens Mueller hittade några bevis för att Trump samarbetade med Ryssland.